var tre stycken hangarer som sitter ihop. Och de två första hangarerna var övertända. Var det några flygplan i de hangarerna? Ja, vad vi kunde se så såg vi skelett i den andra hangaren. Men inte i den första, så det vet vi inte om det har varit där också. Så det vi koncentrerar oss på nu, det är att släcka all glödbranden här så att vi inte kan ta sig vidare till de andra två.